Idag har vinsterna landat i Munka-Ljungby. Och här har vi en riktig storvinnare, Bengt. Och jag tänker att vi ska skoja lite med Bengt. Han jobbar nämligen som grävmaskinist här borta. Häng på, vet jag. Hallå, hallå. Stopp, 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 stopp. Alltså, det är så här. Att jag heter Peter Nordberg och kommer från tv-kanalen Historiska Fynd. Så jag är rädd att vi skulle behöva avbryta en liten kort stund. Vad tror du om det? Det är inte bra. Vi har ju hittat en hel del historiska fynd här. Inte här. Jo, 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 här. Det är ju närmare kyrkan och här har ju varit lite fynd, men inte mycket. Så att jag gick ju på det. Var vill du gräva? Om du bara gräver där? Nej, jag gräver inte där. Du bad mig att jag skulle gräva fram i singeln. Där är ju inga föremål där. Va? Bengt! Historiska fynd, den tv-kanalen finns ju inte såklart. Och jag heter inte Peter. Nu känner jag igen. Jag heter inte Peter Norberg, jag heter Putte Nelson. Kommer du vinna lite pengar? Finns det något som du har tänkt att du skulle vilja göra? Eller? Jag har en underbar familj. 3 söner och 6 barnbarn. Så att där är alla möjligheter att ställa upp. Bengt, totalt på dina lotter så vinner du idag 1.103.172 kronor. Oj då. Ja. Jättemycket tack. Ja, men vad är nu detta? Jag kom allihopa. Grattis, pappa. Tack, tack, tack. Nej, den också. Utöver dina 1,1 miljoner drygt så har du också vunnit en Volkswagen ID4 elbil värd 608 799 spänn. Den största överraskningen var ju trots allt när mina söner kom med de 3 uppklädda och fina. Ja, men han har ju alltid varit den som ställer upp för allt och alla i första hand. Och sen kommer han själv sekundärt. Jag har inte smält det här med pengarna och absolut inte bilen heller. Så, detta här kommer jag leva på länge. Underbart.